Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt 1 Global Tendency. Utifrån 7 Razamataz Face och 5 My White Eagle. Längre ut 7 Julia Håleryd. Galopp för nummer 3 on Chaperon Dance. Leder gör 4 Razamataz Face. Och så galopperar nummer 4 Razamataz Face i ledningen. Då är det nummer 1 Global Tendency. Före 5 My White. Diskvalificerad nummer 3 on Chaperon Dance. Niklas Lindblad. Så har även nummer 7 Julia Håleryd galopperat liksom 12 Olivia Cheri. Första 500 meterna är en 11,8 med ett Global Tendency ledning. Diskvalificerad nummer 4 Razamataz Face, Johnny Taktor. Ett Global Tendency leder. Första häst i andra spår nummer 5 My White Eagle i rygg på ledaren nummer 2 Julia Pellini. Sedan följer nummer 10 Konrad Sestel med 9 Melba LT på utsidan, med Melba BT på utsidan. Leder gör 1 Global Tendency. Första häst i andra spår nummer 5 My White Eagle i rygg på ledaren 2 Julia Pellini. Kilometertid är 15,4. Galopp också för nummer 11 Soon After Midnight. Vi börjar sista varvet, 1 Global Tendency och 5 My White Eagle. Före 2 Julia Pellini, 9 Melba BT. Tredje par invändigt för 10 Konrad Sestel i andra spår nummer 6 Astoria Oz. Sedan är det 12 Olivia Cheri. 8 Caprese och 7 Julia Håleryd. 1 Global Tendency i ledningen. Före nummer 5 My White Eagle i rygg på ledaren nummer 2 Julia Pellini. Så det är 10 Konrad Sestel och 9 Melba BT. 1 Global Tendency i ledning. I rygg nummer 2 Julia Pellini. Utvändigt är 5 My White Eagle, 10 Konrad Sestel och 9 Melba BT. Så försöker 8 Caprese följs av 7 Julia Håleryd. Men leder drygt 300 meter från mål, det gör nummer 1 Global Tendency. Före 5 My White Eagle i spåren provar 9 Melba BT och 8 Caprese. Först in på upploppet kommer nummer 1 Global Tendency. 5 My White Eagle finns på utsidan, långt ut kommer nummer 8 Caprese. 1 Global Tendency leder, långt ut 8 Caprese. Men det är nummer 1 Global Tendency som är på väg mot segern. 1 Global Tendency. Ja, en som har en kanonkväll i alla fall är Peter Untersteiner. Seger nummer 4 till stallet blev det i kvällens sista lopp här på Jägersro. När Global Tendency skär mållinjen först och vinner andra segern i år utav två möjliga i det här försöket i diamantstoet. Grattis igen! Tackar! Ja. Vilken kväll va? Ja, det är kanon. Det blir 4 segrar till stallet och det känns verkligen bra. Mm. Och så lite flyt med i bilden då såklart när det händer grejer där i första kurvan. Ja, det är väldigt små marginaler och min häst öppnade bra men Jonnys var snabbare och hade jag ju sån tur att den galopperade och försvann ut. Och det var ju små marginalerna och denna gången var det till min fördel. Mm. Och sen då var det inte några större bekymmer va? Nej, hon låg på lite onödigt mycket så jag var lite rädd att krafterna skulle tryta. Och tydligen har hon aldrig vunnit från ledningen, det påminde en del mig innan här. Men det försökte jag glömma, men idag vann hon faktiskt rätt lätt. Nu är det gjort också. Ja, det var nog bara en tillfällighet. Vi börjar karriären jättebra här. Vad ställer du in siktet på nu här? Ja, hon har ju många spännande fyraårslopp framför sig när det har börjat så här bra. Så det är en spännande säsong, helt klart. Vi vet att fyraåriga ston, de brukar kunna ta kvicka utvecklingar hos dig. Det har hänt förr. Grattis, en kanonkväll Peter. Tack. Peter Untersteiner tar fjärde segern till stallet ikväll. Och han avslutar kvällen på Jägersro och gör det i diamantstoet med Global Tendency.